Hej, nu tänkte jag berätta för er varför ni ska använda er av BM-evenemang när ni fotar, filmar era bilar, båtar, motorcyklar, husdjur, ja, vad du vill. Vi använder oss av bästa kamerorna, bästa optiken, vi använder oss av Lightroom och Final Cut Pro. Jämför gärna mina bilder med de här exempelbilderna som jag lägger upp här. Och jämför gärna med mina bilder här. 800 kronor i timmen plus moms kostar det. Och jag lovar, jag jobbar snabbt, effektivt och det är värt varenda krona. Välkommen!